God morgon allihopa. Aseris Ansvar heter jag, samordnare EU-rekrytering på Universitets- och högskolerådet, en myndighet som har regeringsuppdrag att informera om möjligheter till arbete och praktik som finns inom europeiska institutioner, byråer och organ. Vi stöter svenska sökande med att förklara rekryteringsprocessen och även erbjuder utbildnings- och tränings- och även ibland coachningsstöd för de som bestämmer att söka sig till fasta tjänster, och då anordnar vi olika utbildningsinsatser inför varje provdel. Och för er som kanske tänker att skicka sin ansökan till urvalsförfarande som är igång eller kommer snart under våren, då vi planerar att anordna 4 träningstillfällen inför databaserade prov i april. Så mer information hittar ni på uhr.se. Men idag vi kommer inte prata så mycket om urvalsförfarande och förberedelser, men istället pratar om karriärmöjligheter hos Europeiska stödkontoret för asylfrågor i Malta. Och jag lämnar ordet till min kollega Natasha Boskovic som är i Bryssel idag. Hej Natasha! God morgon Asia, god morgon allesammans. Natasha Boskovic heter jag och jobbar på svenska representationen i Bryssel. Alltså svenska representationen vid Europeiska unionen. Och jag jobbar framförallt med strategisk EU-rekrytering. Men idag ska vi inte heller prata om mig och min roll, utan vi har en eminent gäst med oss idag från Europeiska stödkontoret för asylfrågor. Daniel Sjöberg, välkommen hit idag. Och jag tänkte att jag börjar med att ställa mig den första frågan. Om du skulle kunna berätta lite kort om din bakgrund. Vilken utbildning har du och vilka tidigare jobb har du haft innan du började jobba på EASO, som vi kallar det framöver? För det står ju för European Asylum Support Office. Varsågod. Tack så jättemycket Natasha. Jättekul att vara med er idag här på morgonen. Som sagt, Daniel Sjöberg heter jag. Jag är utbildad statsvetare från Uppsala. Ursprungligen för numera ganska många år sedan. Det är alltid roligt när man börjar tänka tillbaka på hur långt det faktiskt är sedan man pluggade. Jag har haft jobbat på lite olika ställen. När jag var i Sverige så var jag först en kortis på UD på ett sommarvik. Och sen så jobbade jag på riksdagen för dåvarande Folkpartiet på deras partikansli. Och sen så hamnade jag på regeringskansliet på det som kallas för statsrådsberedningen. Även det som då politiskt sakkunnig under den första Reinfeldt-regeringen. Och sen så har jag varit på Europaparlamentet i 10 år. Lite drygt. Hos framförallt under tiden jobbat med Cecilia Wikström som jobbade med mycket asyl- och migrationsfrågor. Så därför så hamnade jag till slut på EASO här på Malta. Tack så mycket. Ja, spännande karriär, Daniel. Verkligen. Och med mycket internationellt fokus märker man redan från början. Men du, kan du berätta lite grann om vad EASO gör rent konkret? Vad sysslar ni med? Oj, vi gör massor med olika saker, så det finns lite olika grenar i det som jag också gör. Jag är på det som är huvudkontoret här på Malta, där vi bland annat jobbar med att hjälpa till att då Migrationsverket och deras så att säga, kollegor runt om i Europa kan få kontaktytor där man kan utbyta erfarenheter och lära sig av varandra och se till att man så att säga sprider det som man kallar, det blir liksom, när man jobbar på engelska till vardags så blir det liksom, man har alla engelska termer i huvudet, så det är svårt att ställa om till svenska, men alla good practices som man har och sprider runt om, det är liksom en viktig del. En annan viktig del är de stödoperationer som vi har ute i vissa medlemsländer, där vi har operativ verksamhet i Italien, i Grekland, på Cypern och på Malta. Och numera sedan en par månader tillbaka också i Spanien. Där vi hjälper medlemsländer även operativt med att registrera asylsökande, hantera olika saker, stötta i mottagning och vad gäller information till asylsökande och andra saker. Så det är så att säga väldigt, väldigt övergripande. Så det är liksom att vara ett kunskapscenter, att stötta myndigheter på olika sätt.
Kan du berätta lite mer om just din tjänst? Vad har du för titel och vad har du för roll i det här stora hela som du gör på EASO? Och hur ser en vanlig arbetsdag ut för dig? Nu är den kanske inte så vanlig eftersom vi alla befinner oss mitt i en pandemi, men om du ändå kan ge en bild av hur vardagen ser ut. Ja, så här, min titel är Senior Dublin Officer och det innebär att jag jobbar i det som är Dublin-teamet, ett gäng på 3 personer som jobbar med Dublin-förordningen. Och det är så här, en av hörnstenarna i den gemensamma asyl- och migrationspolitiken i Europa som handlar om vilket land som ska vara ansvarigt för att ta hand om och pröva en asylansökan. Och i det arbetet så har vi då ett nätverk av då de olika Dublin-enheterna vid de nationella migrationsverken. Så där man just kan utbyta erfarenheter med varandra, vi kan diskutera aktuella frågor och såna här saker. Så nu under pandemin till exempel så har det varit en av de frågor som jag jobbat ganska mycket med har varit att se hur kan man genomföra Dublin-överföringar av asylsökande mellan olika länder på ett säkert sätt trots att vi har pandemin, trots att det är väldigt dåligt med flyg och restriktioner med covid-test och såna här saker. Så att vi jobbar mycket med att försöka då stötta de som jobbar med Dublin runt om i Europa. Och sen så har vi även kollegor på EASO som jobbar i de olika operationerna som stöttar då Dublin-enheterna på i Italien och i Grekland och på Cypern och på Malta. Så då stöttar vi dem också och hjälper till med kunskap och annat. Okej, som sagt, du har ju en ganska lång liksom, internationell karriär bakom dig och inte bara det, du har också jobbat i Stockholm. Men hur kommer det sig att du sökte dig till just EASO och just Malta? Hur tänkte du när du sökte det här jobbet? Ja, att det blev Malta, det var väl mest för att myndigheten råkade ligga här. Och sen så, var det väl i och för sig också så att det kändes lite spännande att testa på att bo i södra Europa när man hade tillbringat 10 år i, ja du vet ju hur vädret är i Bryssel. Men för mig så var det nog framförallt, jag tyckte det var spännande att se just hur en EU-myndighet fungerar och hur man kunde då komma ner och jobba. Fortsätta jobba med asylfrågorna som jag tycker är väldigt spännande, men fortfarande på ett så att säga policyplan, men lite närmare verkligheten än vad man gör i ett parlament eller på så att säga i Brysselinstitutionerna. Så det var väl det som avgjorde för min del att jag sökte mig hit. Och vilka är skillnaderna då, liksom, om man tänker både livet på Malta och att arbeta på Malta, men sen också vilka skillnaderna jämfört med Europaparlamentet, att jobba på en EU-myndighet jämfört med Europaparlamentet? Stora frågor, men du får reflektera lite. Ja, nej men alltså, jag tycker framförallt så är det väldigt, väldigt kul att vara på en... Jag tycker EASO funkar väldigt, väldigt bra och det är väldigt kul för vi har väldigt mycket, väldigt, väldigt kunniga, väldigt engagerade kollegor som har jobbat med asylfrågor på lite olika sätt runt om i Europa. Det är väldigt kul att se just hur kreativt och bra det blir när man samlar massor med folk som kan väldigt mycket om ett specifikt ämne. På en och samma plats. På Europaparlamentet så finns det ju också väldigt mycket kunnigt folk, men där är ju alla lite mer generalister och kan så att säga lite om allting. Och det är väldigt spännande att se just hur det är på en myndighet där man har då samlat väldigt mycket kompetens och väldigt mycket kunskap om ett specifikt område på en plats. Så det är väl en skillnad. Sen så är ju Malta som sådant är en ganska liten ö. För att ge en så att säga, referensram, jag satt och kollade lite grann om man kunde hitta någon bra referensram för svenskar. Och Malta är ungefär 10% av Gotland, så får man en bild av ungefär hur stort det är. Så det är inte jättestort. Ön är 25 kilometer från punkt till punkt när det är som längst att åka, så det är ganska litet. Och vi har ungefär 500 000 människor som bor här, så det är ganska tätt befolkat. Så, men det finns kanske inte riktigt, gillar man liksom långa skogspromenader så är det kanske inte bästa platsen i Europa. Det finns inte jättemycket obebyggd mark, även om det finns en del natur och sådär som man kan ta sig ut till också. Men ja, på det viset är det lite annorlunda än Bryssel och sådär. Men
de flesta platser är lite annorlunda från varandra. Så att... Jag har faktiskt haft förmånen att besöka Malta under det maltesiska ordförandeskapet, och det som slog mig när jag var där, det är framförallt det där du säger, det är så otroligt olikt Sverige såklart, men också det som slog mig framförallt riktigt hårt när jag var på Malta var de här otroligt olika förutsättningarna som vi har i olika europeiska länder, men att vi sen ändå lyckas samarbeta i så många stora världsfrågor trots våra liksom helt olika referensramar och utgångspunkter, det är ändå fantastiskt. Och jättekul att höra att du, den här reflektionen kopplat till Europaparlamentet från liksom generalistforum till den här expertmyndigheten. Jättespännande. Men kan du berätta lite grann om urvalsförfarandet? Hur gick det till när du sökte det här jobbet? Fick du göra tester och hur lång var processen, om du berättar lite grann om det? Just det. Ja, alltså det är en av de saker som jag också gillar med myndigheterna, åtminstone med oss, jag har inte sökt hos någon annan, så jag vet inte om det ser likadant ut, är att det är ganska öppna, det är väldigt öppna processer, och det är smidigt att söka på ett sätt som man behöver inte liksom som till kommissionen göra de här liksom konkurserna och de här allmänna proven, utan man går in på EASO:s hemsida och där så ligger de tjänster som finns. Som är öppna, där det finns öppna utlysningar, ligger, man kan kolla på vad kraven är på att för att kunna söka. Och om man tycker att man uppfyller kraven så är det bara att lämna in en ansökan. Så att på det viset så är det mycket, man behöver liksom inte göra ett sådant här generalistprov för att sen liksom hamna i någon pott där man kan börja söka jobb, utan att man kan se från början vilka jobb som finns, och så kan man helt enkelt bara söka. Så det var lite så som jag halkade in på det också. Jag hade jobbat rätt mycket med Dublin-förordningen i Bryssel på Europaparlamentet. Och så var det, tror jag, någon kompis som tipsade om att det på EASO:s hemsida låg den här tjänsten som Dublin-expert ute. Och då var jag in och kikade och tyckte, oj, men det där ser ju faktiskt ut som att jag skulle kunna söka. Och så skickade jag in en ansökan. Och det tog väl kanske någon... antal veckor eller en månad eller två innan man fick ett brev och blev kallad till intervju. Och när man blir det så, ja, på den, det var ju innan pandemin, så då fick man en inbjudan att komma till Malta, och så är det en intervju och ett skriftligt prov. Och sen ett antal veckor senare så får man reda på hur det har, eller ja, i ett par månader tog det nog, senare så får man reda på hur det har gått med det där och om man har fått ett erbjudande om jobb eller inte. Just nu så tror jag att de gör alla intervjuer och prov på distans. Så intervjuerna över videochatt och proven på något sätt på distans. Ja, så är det säkert. Jag har varit med i ett antal uttagningar här i Bryssel och allting har ju flyttat över digitalt. Okej, men då låter det ändå som en ganska okej process. Alltså lång, det dröjer innan man får svar, men ändå ganska transparent och ganska likt det vi har i Sverige när man söker jobb, och inte alls som de här uttagningsproven. Så det låter definitivt fullt möjligt. Men fick du något stöd när du skulle flytta? Vi erbjuder myndigheten något stöd i samband med flytt och sådär. Jo, men lite grann får man, men sen så får man fixa rätt mycket själv också. Så det som man får är, dels så får man hjälp med en del av kostnaderna, så att en del av liksom flygbiljetter för att ta sig hit, och man kan få viss hjälp med att täcka kostnader om man har bohag och sånt som man ska vill flytta med sig hit. Det finns också så att man får under de första månaderna så får man lite extra betalt just för att täcka de extra kostnader man har. Det finns lite samma regler som i Bryssel, att man har vissa saker får man köpa momsfritt under första, tror jag, två åren, för att också då kunna kompletteringshandla en del sånt som kan behövas. Och lite sådana här grejer. Och så får man ett installationsbidrag som motsvarar, tror jag, en månadslön om man klarar sig igenom de första 9 månaderna som är en prövoperiod. Så när man har fått sin prövoperiod godkänd så får man det där installationsbidraget också som täcker det. Men när det gäller, och sen så skickar också myndigheten från HR-avdelningen, det är en relativt stor myndighet, det är ändå
tror vi har någonstans mellan 300-400 anställda på Malta. Så vi har ju också en bra HR-avdelning till exempel. Det finns ju liksom bra support i och med att myndigheten ändå har en viss storlek. Så de skickar ut lite tips på vad man kan söka boende och hur man gör och lite sådana saker. Men sen så när det gäller att skaffa lägenhet och sådär så får man göra det på egen hand. Så att det jag gjorde var att jag åkte ner, tror jag, 2 veckor innan jag började, fixade ett hotellrum och sen så åkte runt och kollade på lägenheter och annat och lyckades lösa det på några dagar. Det är relativt enkelt att hitta boende här. Ja, men det låter ju toppen. Och jag kan också tänka mig att det är relativt enkelt att bo på Malta med tanke på att det är ett engelskspråkigt land. Men hur är det, och att alla talar engelska såklart, och riktigt bra engelska, men hur är det när man, med att jobba liksom på EASO? Behöver man något ytterligare språk för att kanske avancera i karriären eller liknande utöver engelska? Ska man komma upp lite högre så tror jag man behöver ett tredje språk. Så att säga, man har ju svenska rimligen med sig som svensk och sen så måste man absolut ha engelska för att klara av att arbeta på myndigheten. Och sen så är det bra om man har ett tredje språk. Och då finns det också möjlighet som anställd att få gå språkkurser och just särskilt om man behöver det för att kunna komma fram och lära sig ett tredje språk. Så för chefstjänster och annat till exempel så är det en sån sak som jag tror man måste ha. Men i övrigt så för att kunna jobba och så engelska funkar jättebra och engelska är arbetsspråket generellt. Vilka andra kompetenser brukar efterfrågas för att kunna få ett jobb på? Alltså det som man ska säga är väl, det beror ju väldigt mycket på vilken tjänst man söker. Så att det, och det som är, när det gäller myndigheten också en sak som jag tycker man ska tänka på, att det är inte bara att säga asylexperter på EASO, det är naturligtvis det som är kärnverksamheten, så det där man bör ha sina kunskaper om man vill jobba med de frågorna naturligtvis. Men sen så finns det ju som sagt en ganska stor HR-avdelning, vi har en stor ekonomiavdelning, det finns stor IT-avdelning på myndigheten också som jobbar med de sakerna. Så det finns ju även den typen av supportjobb som man kan söka som ligger ute med jämna mellanrum också så att säga. Så där är det ganska, ska jag säga, det är ganska blandat vad man behöver ha med sig, men det är ganska tydligt uppspesat vad man lägger ut en tjänst, vad som krävs just på den tjänsten. Jag hoppas att du hör mig. Hur ser praktikmöjligheterna ut? Anställer ni några praktikanter under året? Det där var en sån där sak som jag funderade på innan här. Jag har faktiskt inte stött på några praktikanter på EASO, så jag tror inte att vi har några praktikanter. Däremot så finns det en hel del personer på korttidskontrakt och på sån här interimkontrakt. Särskilt, inte så mycket på högkvarteret, men mer i de olika operativa verksamheterna. Så att det finns möjligheter till kortare så att säga arbete på EASO med mindre så att säga, där man inte behöver ha liksom mångårig bakgrund i asylhantering, men just praktikmöjligheter under studier tror jag är lite mer begränsat. Okej, Daniel, jag har en sista fråga innan vi släpper in publiken här som får ställa sina egna frågor och slipper lyssna på bara mina. Men varför tycker du att man ska satsa på en karriär på EASO? Vad är det absolut bästa med ditt jobb? Alltså det är en fantastiskt rolig myndighet. Det är jättetrevliga kollegor. Det är jätteintressanta frågor. Och det är bra villkor, en bra livssituation här på Malta så länge man så att säga är gillar den här liksom lite medelhavslandsstilen, så tror jag att Malta är en toppen plats att bo och jobba på också. Så att jag skulle säga att de delarna är det som överväger för min del. Tusen tack, Daniel. Okej, Asia, ska vi släppa in publiken nu?
Ja, absolut. Det kom flera frågor och även jag har ett antal frågor som jag vill gärna ställa. Första frågan är, vad finns det för möjligheter till rörlighet inom EUs institutioner som man ställt vid en decentraliserad myndighet? Både och skulle jag säga, inga sådana här automatiska rörligheter. Så det är inte så att man kan få en sån här, jag har ett femårskontrakt till exempel här på EASO, det kan förlängas, man kan söka andra jobb internt på EASO. Men det är inte så att man kan ha en mobilitet och liksom med automatik eller med enkelhet hamna sen på kommissionen eller någon annanstans. Utan det är lite krångligare. Däremot så, särskilt om man har mera sådana här horisontella funktioner som inte är så kopplade till kärnverksamheten utan mer på den liksom, myndighetsadministrativa sidan, så är det ganska vanligt att folk är på en myndighet och sen går till en annan expertmyndighet och gör liknande saker. Om man har jobbat med myndighetens budgetar eller verksamhetsprogram eller liksom de här mer horisontella frågorna, så är det inte det helt ovanligt. Okej, okay. Så det finns inga snabba spår för er som jobbar på EASO att komma in som fastanställda EU-tjänstepersoner? Nej, inte i Bryssel i alla fall, utan man kan få fast tjänst på EASO såklart så småningom. Jag tror att det funkar som så att man kan förlängas en gång och sen vid den andra gången så får man ett mera fast kontrakt. Sen nästa fråga gäller vad för typ av AD5-tjänster brukar annonseras? För nu ser jag att det ligger AD7 och AD8-tjänst, men hur ofta förekommer AD5-tjänster och vilken krav och vilket urvalsprocess som gäller? Det är samma typ av process. Så det är också att man lägger upp, det läggs upp en kravprofil på hemsidan och sen så får man söka och så är det samma då att om man blir kallad till intervju så är det en intervju med en panel med tre personer och sen så är det ett skriftligt test. Så det är samma process oavsett om det är AD5 eller AD7 eller 8. Frågorna och så där skiljer sig lite grann såklart om det är en managementtjänst eller om det är en mer vanlig experttjänst eller ingångstjänst. Det har legat ganska mycket AD5-tjänster ute också. Myndigheten har vuxit ganska mycket under en följd av år. Givet att man har fått fler och fler uppdrag från lagstiftarna. Nu så har vi börjat närma oss taket för det antal tjänstemän som vi får ha just nu enligt de bestämmelser som finns. Men sen så ligger det också ett förslag i lagstiftningspipeline i Bryssel om att göra om EASO till det som kommer kallas för European Union Asylum Agency, tror jag den kommer heta. När man väl får den då, gör det skiftet till att bli från EASO till EUAA, som det kommer heta, så kommer det också innebära att man kommer behöva anställa lite mer folk. Så då kommer det, tror jag, komma en ny våg av nya tjänster, inklusive AD5. Och sen det kanske förekommer i så fall praktikmöjligheter som alla andra agencies eller byråer har. Hoppas vi i alla fall. Men jag har två frågor. Jag hade arbetat på flyktingmottagningen en gång i tiden på Gotlands kommun. Apropå också Gotland, en litet ö som känns litet så jag vet inte hur det är för Malta. Det blir bara 10% av Gotlands storlek. Men att det är ganska känslomässigt arbete, speciellt när man träffar personer i nöd. Får jag som personal någon sort av stöd för att hantera de svåra situationer? Absolut. Det beror ju lite på vilken typ av jobb och vilken typ av arbetsuppgifter man har. Jag hjälpte till exempel lite grann under förra sommaren i EASOs operationer på Malta. Förlåt, jag måste bara fråga om jag fortfarande hörs okej, för jag bor rätt nära vattnet och det är en stor Du båt hörs, som ligger du hörs. bredvid och sådär, så att, bra. Så att när man är i liksom den mer operativa verksamheten och träffar asylsökande och träffar människor som du säger, i svåra situationer, så finns det naturligtvis en del stöd och hjälp att få. Vi som jobbar på huvudkontoret jobbar ju mer med, så att säga, att hjälpa myndigheterna. Så vi har inte
i det dagliga arbetet så mycket kontakt med asylsökande, utan vi har ju mer kontakt med så att säga, de olika nationella migrationsverken så att säga. Så i det så är det, finns det mindre behov av den sortens stöd. Okej, sen kom en till fråga. Vad har andra svenskar på EASA för yrkesbakgrund? Oh, spännande. Det finns lite olika. Om det finns svenskar förutom dig. Jo, vi har flera stycken faktiskt. Det finns, jag har flera kollegor. En kollega som jobbar med mer administrativa grejer. Jag vet inte riktigt vad hon har för bakgrund kanske. Men det med mer administrativ support på logistikavdelningen. Sen så har vi en kollega som jag tror har bakgrund hos UNHCR. Jobbat mycket ute i fält. Så jag tror folk i gemen har ganska olika bakgrunder. Jag har en mer så att säga, ovanlig bakgrund via att ha gått via liksom, de mer politiska institutionerna. Det vanligaste är att man har en bakgrund antingen från ett nationellt migrationsverk eller att man har jobbat på UNHCR eller i, liksom, med olika organisationer som jobbar med flyktingar. Okej. Sen det finns en till fråga och det är ganska intressant och ligger i linje med vad jag har läst på EASAs webbsidan, att bland EASAs arbetsuppgifter att det finns personalnärvaro på olika hotspots tillsammans med expertteams från medlemsländerna. Och här har vi en fråga, hur jobbar EASA mer konkret i de operativa verksamheter på Malta? På Malta just. Så på Malta så har vi en operativ verksamhet som, där vi hanterar rätt mycket registreringar av asylsökande. Så när då, och det är ju framförallt då, båtar som räddas från Medelhavet. De allra flesta har lämnat Libyen och hamnar antingen på Malta eller Italien. Och då hjälper vi till med registrering, vi hjälper till med att stötta den maltesiska Dublin-enheten en del vad gäller Dublin-förfaranden och en del sådana saker. Så att, och vi har också en koordinerande roll och hjälper till lite grann när det gäller vidarebosättning. Så det som man på engelska kallar för relocation, där man har olika andra europeiska länder som går in och erbjuder sig att ta ett antal av, och hjälpa till och ta emot ett antal av dem som har kommit till Malta. Så då hjälper vi till med att matcha sökande till de länderna så att säga. Så det är vad vi jobbar med här. Sen så, och Malta är en relativt liten operation jämfört med till exempel Italien och Grekland som är de två stora. Där vi har mera, men det är liksom det är samma typ av arbete på de olika. Men när det gäller personal på hotspots, vilka typer av tjänster skickas ut och hur ofta det händer och hur lång är man borta i de hotspots och vilka typ av arbetsuppgifter man kan ha? Det finns lite olika sätt att hamna där. Dels så finns det, så skickas det ut nationella experter från de olika migrationsverken. Så att det kan vara en person som till exempel jobbar på svenska migrationsverket som blir utsänd till, och då är man ofta ute en lite kortare period. Och sen så har vi haft ganska mycket så att säga, interimpersonal kallas, och då har man ett kontrakt på 1 eller 2 år. Som sen kan förlängas lite grann, men mer begränsat. Och exakt hur de där utlyses, det har jag faktiskt lite mindre bra koll på. Men det går, vad jag förstår, via rekryteringsbyråer en hel del och sådär. Men det finns rätt mycket information om det på hemsidan, skulle jag säga. Men just de processerna jag har varit mindre involverad i, så att det... Men det är ofta lite mer juniora tjänster där det inte krävs så att säga många år erfarenhet innan och sådär. Och jag kan tänka mig nationella experter, det är Sveriges ständiga representationsfråga, eller hur Natasha? Ni tar emot ansökningar och hanterar nationella experter. Absolut, det gör vi. Men de kommer ju från relevanta expertmyndigheter hemifrån. Men den ansökningsprocessen går via oss, absolut. Mm. Sen det finns en till fråga apropå språkkunskaper. Finns det specifika tjänster där arabiska är ett krav? Nej, inte egentligen. Jag kan komma på så här spontant. Det skulle möjligen vara en del när det gäller
det som kallas country of origin-information. Det kan finnas några tjänster möjligen och så, men vad gäller tolkningstjänster och liknande så finns det, så har vi såklart tolkar som vi använder i de olika operationerna och så, men även där så tror jag man har mer, man går via mer lokala rekryteringsbyråer och annat än att gå via centrala anställningar av tolkar och så. Så jag tror att det är lite mer i den operativa verksamheten, möjligen i en del mer specialiserade tjänster på huvudkontoret, men inte generellt skulle jag säga. Okej, tack. Och sista frågan än så länge är, finns det internationella skolor på Malta och hur funkar det med familjeliv? Ja, det gör det. Det finns ingen Europaskola på Malta som det gör i Bryssel till exempel. Men däremot så finns det en eller om det till och med flera internationella skolor. Jag vet, jag har flera kollegor som har barn och det är såklart lite råddigt nu under pandemin, men det är det ju överallt. Men det finns bra skolor och goda möjligheter till familjeliv här på Malta också. Jag har många kollegor som har barn i skolåldern. Så att... Okej, och sen en till fråga från mig som bor på Gotland. Ibland man får en känsla att det är ganska begränsat och man känner sig instängt för att man måste ta flyg eller ganska lång båtresa. Hur är det med tillgänglighet till fastlandet från Malta? Det är ju flyg som gäller generellt om man vill ta sig lite längre bort. Det går båtar till Sicilien som är en fantastisk ö, en väldigt mycket större ö än Malta. Så att på det viset så finns det ju kopplingar till fastlandet och från Sicilien så kommer man sedan över till det mer kontinentala Europa. Men det är två färger om man vill ta sig med bil så att säga, vidare ut på kontinenten. Så att flyg är väl det som gäller för det mesta härifrån. Och vi ligger ju väldigt långt söderut. Malta ligger söder om Tunis, så Tunisiens huvudstad, så att det är en rejäl bit söderut. Men det går ganska mycket flyg, särskilt under sommarsäsongen eftersom att Malta är en stor turistö också. Så att det går att ta sig, och i och med att det ändå är så pass många som bor här som en halv miljon så finns ju det mesta som man vill åt av biografer och kulturliv och sånt här ändå på ön. Men det är klart, det är inte så, att bo på Malta är inte som att bo i London eller Paris eller Bryssel eller ens Stockholm. Så att det är naturligtvis någonting som är en smaksak om man gillar det. Men sen så går det ju att ta sig också med Ryanair eller med andra bolag till andra platser i Europa. I alla fall i vanliga fall. Det är lite råddigare nu under pandemin såklart. Okej, tack. Finns inga fler frågor, verkar så. Okej, men tusen tack återigen Daniel. Fantastiskt roligt att se dig igen. Som ni förstår så har jag och Daniel varit kollegor här i Bryssel och jag har inte träffat dig sedan du lämnade för EASO. Så det är jättekul att kunna reconnecta på det här viset och höra mer om ditt spännande jobb. Och tack till alla som har varit med här idag. Vi hoppas att vi har inspirerat några av er till att söka er till EASO i alla fall. Och om inte EASO så kanske till någon annan EU-myndighet eller till Bryssel. Okej, då stannar vi här för idag. Tusen tack allihopa. Tack så jättemycket också från mitt håll. Det var jättekul. Och har ni några frågor så är det bara att ni hör av er till mig också. Jag kan lägga in min mailadress i chatten också. Så kan ni, om ni var för blyga för att ställa en fråga här eller om ni kom på någonting efteråt så kan ni skicka det bara på ett mail. Perfekt. Tack så jättemycket. Och tack Natasha och Daniel och alla ni som lyssnade. Hoppas ni söker. Hej då. Hej då.